God morgon. När du är i kontakt med dig själv, när du är i kontakt med din kropp, din fysiska lekamen, så vet du känner precis vad det är du ska ha i dig, vad du ska äta, vad du ska stoppa i, vilken näring kroppen vill ha. För hur många gånger som helst så gör vi ju så att vi köper en idé, vi köper en teori, vi köper någon annans forskningsresultat och säger att det där ska du göra. Och när vi gör det så kommer vi fram till väldigt olika saker, eftersom en människas intention, en människas fokus, en människas första förutfattade mening påverkar den bild de ser. Påverkar även ett forskningsresultat. Yep. Och därför går det att få fram vad vi kallar fakta om att du ska bara äta så, du ska äta så, du ska inte äta så och så vidare, va? Du ska bara äta kött. Du ska bara äta grönsaker. Du ska bara äta och så vidare, va? Och du ska inte äta. Det går att få fram fakta som kan säga emot varandra. Men om vi struntar i det vi kan läsa in. Om vi struntar i det för ett ögonblick. Och verkligen känner efter. Och då känner vi inte efter här. Jag är sugen på. Jag vill ha glass. Utan vi känner efter. I verkligen vår innersta, ärligaste, klokaste sanning. Någonstans här inne. Så känner vi efter vad det är vi har lust att stoppa i oss. Det här är svårt. För en del. För människan i huvudsak. För att vi lever i ett informationssamhälle där information fullkomligt strömmar till oss hela tiden. Olika typer av information strömmar till oss hela tiden. Och vi har allt för mycket information. Vår hjärna, vår kropp har inte utvecklats speciellt på några tusen år. Och så att vi är inte lämpade för 8000, 10000 olika typer av intryck varje dag. Och många gånger får vi fler än så. Beroende på om du bor mitt i skiten, eller förlåt, mitt i stan. Och sen beror det på vilket tempo det är, vilken hastighet, vilken energi som ligger där. Eller om du sitter och matar dina ögon, din hjärna med information på nätet till exempel. Om du sitter på TikTok och bara rullar små snuttar av ingenting. Så får du så mycket intryck så att hjärnan blir bedövad, domnar lite i selektivitetsförmåga. Och vi börjar märka att vi köper olika saker. Som, jaha, jaså, är det så? Är det sant? Ja, ja. Vi börjar liksom känna efter, lyssna till yttre saker eller ta in bara den här vägen. Istället för att ha kontakt med vårt innersta, ärligaste, klokaste jag. Det är lättare för djur att verkligen förstå och känna efter vad den ska äta, vad den ska ta in. Den dricker när den är törstig i förhållande till tillgång av vatten då förstås. Men skulle vattnet vara lite skämt, någonting som inte är bra, då avstår den även då den är törstig. Du kan inte få en katt att dricka Coca-Cola till exempel, eller en hund och dricka något. Ja, det finns väldigt mycket som den inte skulle dricka.
Och även alla andra djur som är vilda och så vidare som är i skogen. Så att när, och någon, när någonting är inte helt balanserat i kroppen, om man säger att man är lite dålig i magen eller det är någonting, så vet ett djur vad den ska äta just då. Om den behöver mera av en grönsak eller av ett annat någonting. Det är till och med kor sväljer små stenar ibland för att när trögheten av matsmältningen har, alltså det börjar tröga till sig, då kan de svälja små stenar för att få lite i maskineriet så att det mosar sönder bättre och så vidare. Så att det är vi bedövar alltså vårt största, vårt viktigaste informationscenter genom att tillåta alla andra informationscenter få det stora utrymmet i vår vardag, så att säga. När jag läste kinesisk medicin bland annat, japansk medicin och ungersk också för all del, men ungrarna de var väldigt i huvudet ändå. Precis som vi svenskar då, att vi ska teoretisera och läsa igenom det fakta som någon annan har tagit fram mycket mera. Men när jag var i Kina så pratade de även på sjukhuset då att du behöver lära känna din kropp genom meditationen och genom att känna efter vad som verkligen behövs och så vidare. Va? Även mitt i stressiga Beijing, där tempot är ganska högt ibland, så finner människor, stänger av yttre omständigheter, yttre världen och går in i sig själv och kontemplerar och ta reda på vad kroppen vill ha inifrån ut. Informationen kommer inifrån ut. Så att det jag upplevde att de var betydligt bättre på det här än oss faktiskt. Än det jag upplever att vi i västvärlden är. Det där är en konst. Att verkligen känna efter vad kroppen vill ha. För att hur många gånger, alltså vi vill ju i prestationssamhället som vi lever i, så vill jag att nu ska min kropp fungera så här. Jag ska ut och springa, jag har lovat mig själv att göra det där varje dag. Jag ska lyfta skrot, det har jag lovat att göra varannan dag. Jag ska dokumentera, måste ha 2,5 kilo mer på den övningen nästa vecka än vad jag hade och så vidare. Va? Så att det är en ständigt ökat motstånd eller repetitionsmängd eller hastighet som skapar någon form av utveckling. Och men när vi verkligen känner efter. Alltså, istället för att fråga mig själv eller jag huvudet och säga vad kroppen ska utföra, så kanske vi skulle kunna fråga kroppen: hur kan jag stå till tjänst? Vad är det du vill ha? Hur vill du motionera? Hur vill du röra på dig idag? Och så vidare. Och när vi ställer den frågan till vår biologiska form, så är jag rätt säker på att vi får ibland ett lite annorlunda svar än vad vi har listat ut. Men våran logik var en tanke bara. Men man gör som man vill. All kärlek till er där ute.